hej! Nu befinner jag mig här i Sorunda, strax utanför Stockholm, hos Maria och Johan. Och så har vi ju härliga Dan med också, som har pallat sig hit. Så att, ja, Maria och Johan, de hade ju Matapoteket som var liksom Stockholms bästa restaurang. Alltså raw food och så himla bra. Men den finns inte kvar längre. Hur länge sedan var det ni sålde den? Ja, nu är det drygt 2 år sedan vi sålde den. Oj, ja. Ja. Och alla saknar den. Ja. Ja. Men det känns som det var helt rätt att sälja den där. Det var alldeles för mycket för oss där. Ja. Ett tag. Ja. Mm. Det var så roligt så länge det bara. Ja, men vad har ni gjort nu efteråt? För ni håller ju på med mycket. Vi håller på att utbilda oss i olika färdigheter. Men vi håller på mycket hemma. Ja. Och håller på att ha retreat och sådana saker. Jag har haft Dan hos oss i somrar. Och... Just det. Ja. Ja, så nu ska vi helt enkelt plocka lite vilda blad och så ska vi göra lite morgonsmoothie och sen ska vi göra någon god lunchsallad också, så att det blir lite fokus på vilda blad idag just när det är smutten. Jag har plockat lite tistel här och lite nässlor. Men ni äter helt och hållet råfod och också liksom nästan och... Till stor del. Ja. Frukosten framförallt är ju väldigt alltid en grön smoothie. Ja. Och så mycket vilda växter som möjligt. Men det blir mer och mer. Ja. Ja, jag lämnar mycket av den raw food vi åt när vi hade Matapoteket. Ja. Det är en evolution där, känner vi. Det blir mer och mer lättare raw food. Mer levande föda, mindre nötter och det här tunga. Liksom, tänker, det här hållbara liksom, som funkar i Sverige. Liksom, att man plockar mycket vilda blad och groddar, fermenterar. Fermenterade och syrade är ju, det känns som att det... Man behöver inte handla liksom ingredienser från andra sidan jorden, utan det funkar bra med det. Och lära sig att ta vara på det som växer här och klara vintern med det vi har. Precis. Ett hållbart tänk. Ja. Mm. Nej, men nu tycker jag att vi sätter igång och plockar lite vilda blad också. Så, så att vi får våra frukost. Ja. God morgon. God morgon, nu är vi ju inne här igen och Johan ska göra en liten morgonsmoothie. Mm. Så att det ska bli kul att se vad det är du brukar slänga ihop varje morgon, dag ut. Här är det, dagsrutiner. Idag blir det med sting, det är nässlor och det är tistel. Stinging nettles, mycket med såhär nässlor på engelska. Är det liksom att du har... att det är nässlorna som är stingen, eller kommer du ha någon så här chili eller ingefära eller någonting som men det sting med på flera planer. Taggiga, brännande och heta sting. Det är mycket sting. Ja, men det är härligt. Så har vi ett äpple. Jag pallar din trädgård här idag. Underbart. Det var så himla stort. Jag måste lukta på det äpplet alltså. Ja. Wow, jag måste till med smaka en bit. Alltså vi har verkligen de godaste äpplena i hela världen, vi säger. Det kommer Dan också bakom det här. Ja. Maria, till honom. Hej Dan. Vill du ha en squash? Oj. Ni har gott om det kanske. Ja, var kommer den ifrån? Ängsbacka. Ja, en ängsbacka squash. Vi tar en bit i smoothien också. Shit, vad nice. Ja. Den, och så kommer den till, blir till lunchen. Wow, ja. Ja, men så tydligt gör jag att det blir krämigt, så det är faktiskt väldigt bra. Då kan vi köra squash och avokado. Mm. Kan vi plocka bort bananen där. Vi krämar ju till det också. Men det här är högst en dagsformen på hur den blir. Liksom. Det är inte... ett spikat recept. Så här, om man har en, så här skalar jag min ingefära, bara skrapar den lite så här. Ja, du brukar skala ingefäran? Ibland. Ibland, ja. Ibland inte. Det beror lite på hur skalet ser ut kanske. Ja, men om man vill skala så kan man. En ingefära är supergott. Och i och med att vi gör den här till barnen också varje morgon, så brukar jag slänga i några dadlar. Ja. Så
Men det är lite lättare för barnen då. Du tänker nu när jag och Dan är här att det är för barnen. Ja, ni att det barnen. Bra. Mm, så att ni. Exakt. Så. Spännande. Brummen. Gör dina squats. Ja, Maria har lärt oss. Varje morgon när vi gör smoothies så kommer det ändå nu. Squats. Grymt ju. Eller kör lite armhävningar. Fast så kan vi inte hålla i den samtidigt. Nej, det är just nu. Ja, jag fattar grejen. Oj, vad härligt krämer det vart och vilken fin färg. Både avokado och zucchini. Mm, ja, du körde in en hel avokado också där. Det är ju riktigt krämigt. Det var nästan exakt. Ja. Du får halsa resten. Mm. Ja, nu står vi oss fram till lunch. Mina vänner, då får ni ta en ett smak. Prov här. Varsågoda. Tack. Finsmaken här. Skål på dig. Skål. Jag får läsa fram mitt sugrör. Mm. Annars blir jag så grön. Grön i skinnet. Du har alltid ett sugrör i brännvin. Den är jättegod. Mm. Det är godis. Ja, ja, visst. Man kan inte tänka sig att det är vassa tistlar och nässlor och... Mm. Mm. Ja, men det här är min frukost. Det har varit i snart 5 år. Varje morgon 1 liter smoothie. Det är en av mina absolut hörnstenar i min i mitt liv, i min hälsa. Det rekommenderar jag alla, och det är så enkelt också om man nu ska börja sin hälsoresa att just börja med frukosten. Det har inga sociala hinder att du ska sitta och äta tillsammans med andra, och det är så enkelt. En grön smoothie och du är 33% raw foodist på en gång till frukost. Det är tredjedel av dagen är redan gjord. Så en sallad. Hej! Och nu är det här under sommartid. Jag har inte köpt ett grönt blad sedan i maj, och jag tror... Vad säger du, Dan och Victoria? Man kan plocka gröna blad ända in i tills frosten kommer. Ja, alltså jag har till och med plockat i januari. Alltså det kan ligga kvar. Alltså maskrosblad kan liksom gömma sig under. Och, ja. Ja. Och nu kan man ju torka gröna blad till vintern. Och man kan fermentera gröna blad till vintern. Ja. Och ha i smoothien. Ja, det är klart. Ja, det går ju bra. Det är klart. Ja. Frysa in kan man också göra. Det är jättesmidigt. Ja, jag köpte ju en frys bara för att kunna frysa in. Det är alltså typ alltså vilda växter och bär. Och det kan man också slänga ner i smoothien när vi bär. Och, ja. Man tar vad man har liksom. Så blir det olika varje dag kan man göra. För det passar också annars så bra att i december där, då börjar grönkålen bli billig. Och då kan man, och den håller, så brukar jag köpa massor med grönkål när det är billigt. Och så just det. Håller det så länge. Mm. Man kan nästan ha grönkål hela vintern. Ja. Ja, nästa laddning på gång nu då. Nästa laddning. Här kommer Maria också, så kom jag bakom kameran. Nu får vi hälsa på Maria här. Hej Maria. Hej, hej. Hej Dan, ja, det är jag vi hälsar på. Hej, hej. Och så Johan, du plockar lite bergsyra här ser jag. Ja, jag har precis fått lära mig det här. Det är okänt för mig tidigare. Ja. Det här var ju ändå ganska mycket. Härligt. Ja, det blev lite picknick. Vi körde ner smoothien i en i flaskor här, och så ska vi sätta oss här och njuta av den här fantastiska utsikten. Wow, det är så himla vackert här. Ja, så att nu tänkte vi gå in här igen. Det är några timmar senare, så vi ska göra en liten lunchbuffé. Så jag ska visa en jättesupergod vildsallad bland annat, och sen kommer lite andra grejer. Men tyvärr, det får ni se nästa vecka på torsdag. För att vi gör en del 2 av den här videon, så att den inte blir för lång för er. Och så att ni ska ha någonting att längta till. Så att prenumerera på min kanal så att ni inte missar detta nu. Och gilla videon om ni gillar den. Ha det så bra, hejdå! Ha ha.